Det är full fart här nere på Berglunda Avans isbana där knuffarkuppen är i full gång. Det är 18 stycken lag och ungefär 30 stycken tävlande. I varje lag så är det minst 2 stycken tävlande och de ska köra minst ett varv var under dessa 3 timmar. Här är full rulle Teams i sig inne i depån och hur går det för er? Har det gått helvete? Vad är det som har hänt? Allt har låst. Slitlöst det här. Vad har hänt ändå då? Nej, jag vet inte, vad kraschade lite. Det gick lite hårt. Vi har haft lite problem med värre tändspåren. Och så har vi har dåligt fäste också, jävligt dåligt fäste. Ni går inte in för att vinna, ni går in för en show verkar det så. Ja, det är lite så tror jag. Jag zoom med boys här och köra den här Omega, för bakvagnen på Omega och isföre, det trivs inte så bra ihop. Vad tyckte de om att Retrovent fixar såna här grejer liksom? Det här är kul, det här ska de göra mer av. Mera, det här är roligt. Men alltså 3 timmars körning runt omkring, varför är det så roligt? Ja, vi som publik kommer väl att gå hem innan, men i alla fall jag, men jag tror nog de som sladdar, de tyckte nog det är jävligt roligt att sitta nöt. Men du som är från Umeå då, vad tyckte du om det här eventet? Ja, jag visste inte riktigt vad det gick ut på, jag vet fortfarande inte, men vackert väder och mysigt, helt enkelt. Tjenare, varför använder du slägga då? Ja, det kan behövas ibland. Det är lite närkontakt i det här racet. Det behövs. Hur har det gått? Ja, jag trodde vi kör bredast i alla fall. Det är det som är huvudsaken. Så här är inte för att vinna, här är för att showa. Ja, den här gången då kör vi bara brett. Det är så lite fast. Vi måste, antingen måste vi äta mer eller så. Äta mer? Ja, måste vi få något marktryck. Det går inte bra då. Tjena, hur går det för er? Ja, det går rätt hyfsat. Du ser ju fina och ren och rak och så här. Så att, nej men vi försöker tacklas men det går inget bra. Var minst bil av alla. Alltså jag har ju insett att det viktigaste egentligen inte bil och motor och sånt. Det är en slägga, har ni med en sån? Ja, några stycken. Vi ska fram med dem nu. Vad jobbar du med annars? Hör jag är husvans husbilsreparatör. Så du är som van att göra det? Ja, du ser ju. Ja, precis. Kör du med samma förfinade metoder när du lagar husvagnar? Ja, men ibland måste man ju. När de har vält omkull och då är det hårda tag som gäller. Men sen blir de fina igen. Ja, vad har hänt, lagkapten? Ja, vi hade bil nummer 6 som vi ville kriga lite grann så vart det punktering högre bak för oss. Så hur känns det här då? Vet. Ni verkar hitta ett däck nu. Ja, bättre än ingenting. Hur är resten att bulta? Vi står med bärgaren nu. Hur många bilar är det som kör ut av vägen? Ja, men det är någon nu och då. Vissa tar sig lös själv och vissa behöver ha lite hjälp, så jag har väl dragit lös 3 stycken. Och nu fick jag en bärgning till, så nu måste jag fara. För vissa är motoråkning en föda för själen, men egentligen är det ju korven som är föda för magen.